1156, skriv en formel för s när s är. Det finns olika krav. Så vi ska börja med a. Jag har svart den här gången. A. S. Det ska vara lika med summan. Betyder adderar man de två. B. Dubbelt så stor som x. Så s fortfarande, men dubbelt så stor som x. C. Hälften så stor som h. Så det är s fortfarande. Hälften som h. D. Jag skriver d här. S fortfarande är lika med differensen av x och 10. Och differensen, det är minus. Så. So,